Merry Christmas för fan. Det är jag som är the tomt. The Christmas tomt. Där har vi min... we have my friend over here. He is... what is stjärngosse Starboy. He is the Starboy in this year's Lucia-tåg. No, I am the paper cock. The paper cock. Du var Starboy förra året. The last year was the Starboy, hörde jag. Du var stjärngosse förra året. Och vi avslöjade jävla mycket. Det var det förflutna. Det är jag som är tomten. Jag som har hand om hela det här tåget då, va. Vi har en föreställning mellan 11 och 11:45 där föräldrarna samlas och ungarna går ut, va, och sova. Så har vi en genomgång med hur allt går till i tåget. Efter det har vi gruppsex. Ja, vi 11:50 är det då, gruppsexet. Ja, 11:50 till 12:30 tror jag man kan banga på varandra lite fritt där, va? Det finns handfat och tvål man kan dela, eller halv lite. Okej. Sen har vi då fikapaus däremellan, va? Man kan ta pepparkaka och lussekatter och skit, va? Och hälla upp lite julmust och skit, va? Så det kommer gärna flytta på gött den här juldagens tåg. Jajamän, det blir bara en våg. Alltså alla bara hänger med. Jag tänkte jag skulle börja pumpa på dig sen. Ja. Fy fan vad vi dricker.